Chego 3:32. I'd say preset when Big Mac här inte följt den allmänna prisnivån i Sverige. Tabellen visar hur priset varierar under 20 år. Så jag har lagt alla de tabeller som jag har hittat i ärendbok. Jag vet inte vad kommer jag använda, men jag har i alla fall klistrat in dem här. Så jag hoppas att vi kan använda en av dem i alla fall, vet jag. Okej, ska vi titta på A där? Vi pratar om hur många procent ökade KPI från år 2000 till 2010. Så pratar vi om KPI. Så 2000, så är vi där. Och där. Så är vi, förändringen är 303,5. Subtraherar med 260,8 dividerat med 100 gamla värde. Så 303,5 subtraherar med 260,8. Och det är 42,7. 7 dividerat med 260,8. Dividerat med 260,8. Så får vi 0,164 cirka, säger vi. Det är 16,4% enligt KPI. Vi tittar på B. Hur många procent ökade priset på en Big Mac under samma tid? Vi tittar på 2000 och 2010. Så har vi 41 subtraherat med 24 dividerat med 24. Så har vi 41 subtraherat med 24. Så får vi 17 dividerat med 24. Så får vi 0,708. Alltså 70,8% eller 71%. Den har ökat så mycket. Jämfört med KPI. KPI för konsumentindex är bara 16,4. Så det betyder att det är många som vill ha den. Så kanske, ja, det spelar ingen roll vad KPI säger. Då kan de öka priset. Se, hur mycket skulle en Big Mac ha kostat 2010 om priset hade följt KPI under perioden år 2000 till 2010? Och det ska vara 24 från början, multiplicerat med KPI då, så har vi förändringsfaktor blir det 1,6164, så får vi 24 multiplicerat med 1,164. Jag ska förklara sen, det ska vara bara cirka 30 kronor bara. Varför gjorde jag med 1,164? Därför att den här är ökningen, alltså den här är ökningen. Och vill man ha förändringsfaktor så tar man 100 plus ökningen då. Så blir det 1,164 i decimalform. Därför att för ny värde så är gammalt värde multiplicerat med förändringsfaktor. Så blir det cirka 30, eller 28 säger jag. Ja, just det, 28, förlåt. Det var det. Inte 30. 27,9. Tänkte jag att jag såg 29,9. Det blir 28 kronor till och med. Det. Anta att vi vill beskriva prisutvecklingen för en Big Mac med indexserie med år 1990 som basår. Beräkna index för årtalen i tabellen. Så om jag kan kanske kopiera den här då. Fixar inte det. Nu gick det bättre. Så om vi har index här nu då. 2000 skulle vara basår. Nej, 1990 ska vara basår. Okej, så det betyder vi dividerar allt den här med 24. Och index nu då, så den är 24, det får vi 100 där. 100. Vi behöver inte skriva procent när det är en index pratar vi om. Så 26 dividerar med 24 så får jag 108 då.
1,08 dividerar med 108,3. Skriver jag där. Och det här också är 100. Och det nästa 31 dividerat med 24. Så får vi 129,2. Alltså 1,292, men multiplicerar med 100. Så 41 dividerat med 24. Så får jag 170,8. Så blev det så. I ärendebok så har de följt bara heltal. Men det går bra. Ni får bestämma vad ni vill följa.